av flera olika anledningar så vill vi kunna kommunicera med webbservrar på ett säkert sätt. Vi vill inte alltid ha den här klartextkommunikationen mellan klienten och servern. Inte helt ovanligt är att vi vill använda någon form av SSL-certifikat till vår webbserver Apache. SSL, Secure Sockets Layer, är ett kryptobaserat protokoll som har ganska många år på nacken. Det var Netscape som skapade protokollet 1995. SSL är normalt sett ingenting man använder sig av idag. Normalt sett idag så är det en modernare variant som heter TLS som vi använder oss av, Transport Layer Security. Namnet SSL är dock så inrotat att man brukar normalt sett säga att man har SSL påkopplat på sin server, även om det möjligen egentligen är TLS som man har. Vi kan se på en webbplats som använder sig av SSL genom att den har den här HTTPS i sin URL istället för HTTP. HTTPS står ju för Hypertext Transfer Protocol Secured, och på det sättet så kan vi då se om det är SSL eller TLS som vi använder. Så hur gör vi då för att fixa i ordning ett SSL-certifikat? Ja, det kan nämnas det att det finns några olika sätt att göra det på, och kravet börjar bli lite småstort att faktiskt använda det. Moderna protokoll för att överföra webbsidor, till exempel H2 och det kommande H3-protokollet, kräver att du har ett SSL-certifikat installerat på din server. Utan ett SSL-certifikat så kan du inte längre använda dig av de här lite modernare protokollen för att överföra webbsidor med. Så det kan vara bra att tänka på det, att HTTPS är nog det som gäller faktiskt. Jag kan komma på tre olika sätt för att få ett säkert certifikat att fungera. Första sättet är att helt enkelt göra det själv. Man skapar ett så kallat self-signed certificate. Ett self-signed certificate intygar att jag litar på mig och att jag är jag. Inget annat än det. Andra sättet vi kan använda oss är att köpa ett SSL-certifikat från någon leverantör. Tredje sättet blir att använda en gratis tjänst som heter Let's Encrypt. Jag kan se på en webbsida om den har ett SSL-certifikat eller inte. Om vi ser ett hänglås på en sida och det står HTTPS i adressraden, så är det en säker webbsida som jag är på. Om vi börjar med self-signed certificate, så en server som du använder för test, en server som du kanske bara använder för dig själv och de absolut närmaste, där kan vi ha ett självsignerat certifikat. Om du kommer till en sida som har ett självsignerat certifikat, så är det inte en riktig korrekt överföring av säker natur. Ett självsignerat certifikat påvisar bara den som har skapat certifikatet litar på sig självt mer eller mindre. Det vi vill ha i en produktionsmiljö är ju certifikat där någon annan intygar att jag är den jag utger mig för att vara. Av den här anledningen så kommer till exempel alla besökare till en webbplats som har ett självsignerat certifikat att få upp en liten varningsruta om det här. Self-signed certificates å andra sidan är väldigt bra att använda sig av för att testa saker och ting. Om vi inte vill använda självsignerade certifikat, så kommer vi till nästa kategori. Köpa ett certifikat. Det finns massvis med olika företag som säljer certifikat. SSL Direkt eller de flesta webbyråerna kan sälja certifikat. De flesta webb
Hotellen har också sina egna certifikat som de säljer. Hur mycket ett certifikat kostar beror sig i väldigt hög utsträckning på hur mycket har du tänkt att använda ditt certifikat. Så på samma sätt som vi kan signera ett certifikat själva, som visserligen är en varningsruta, så kan vi då naturligtvis köpa certifikat också. Det finns dock ett mellanting mellan att köpa ett certifikat och att skapa ett själv. Vi har kommit fram till att prata lite grann om Let's Encrypt. Let's Encrypt är ett mycket bra alternativ att använda sig av om du har en riktig server, det vill säga en server som har ett riktigt domännamn någonstans. Det är ett av kraven på att det ska funka med Let's Encrypt. Om du har localhost som domännamn så kan du inte använda Let's Encrypt. Det kräver att du har en riktig adress. Men låt oss nu säga att du har en riktig adress. Då kan man definitivt, om man inte vill köpa ett certifikat, då kan man använda Let's Encrypt. Let's Encrypt är ett gratis paket som du kan använda dig av. Det är en leverantör av SSL-certifikat som inte kostar någonting. Man använder SSL-certifikat som bekant för att kryptera kommunikationen mellan webbservern och webbklienten som besöker den. Så Let's Encrypt är ett mycket bra sätt att använda ett SSL-certifikat på. Det är gratis, det uppdaterar sig automatiskt och så vidare. Men det funkar bara om du har en riktig domännamn att använda dig av. Så jag tänkte vi ska ta och testa lite. Vi ska konfigurera våran webbserver för att kunna använda sig av SSL-certifikat. Och jag tänkte vi kan väl ta och testa lite grann med de olika varianterna av SSL-certifikat som finns. Så nu kör vi igång med det.